två mörka... Det bara kom direkt. Vilken är det? Två mörka ögon. Och leendet, du gav mig. Jo, men vad är det för band? Sven-Ingvars. Rätt. Som har varit många år i branschen. 60 år, var det inte det? Det gick en dokumentär. Det kommer fler program som har dansbandskoppling med premiär imorgon. Nämligen... Tack för dansen. Exakt. Och det sa Thomas, som är en av programledarna, tillsammans med Elisa. Och ni är här tillsammans med Peter Larsson, som är sångare i Lars Kristers. Välkomna alla tre. Tack så mycket. Låt oss ta lite smakprov ur programmet imorgon. I Tack för dansen får du träffa tre av de mest älskade banden och för första gången höra deras historia kring musiken och låtarna. Mm. Och det är det man ser fram emot, att man får höra lite historik också bakom musiken. Va? Mm. Berätta, vad får vi uppleva? Ja, vi kommer blicka tillbaka på tre av de största dansbandens karriärer från start. Och det kommer spelas väldigt mycket musik och... Ja, men pratas om livet bakom och pratas mycket om musiken också. För det är inte alltid vi dansbandsmusiker får göra det. Och väldigt ofta får ju dansbanden vara en funktion. Alltså nu har vi dansband här och så spelar de en låt och så dansar folk och så är det bra. Mm. Medan om man nu får hårdra det lite grann, en kreddig artisten får vara med i timmar och prata om sin musik. Men det här är faktiskt första gången som några av de här största dansbanden ograverat får prata om sina karriärer och sin musik utan att det kanske då ska vara en liten ironisk twist som avslutning. Men nu gjorde du en skillnad mellan dansbandsmusiker och andra musiker och kallade de andra musikerna lite, kanske lite skämtsamt, men ändå för kreddiga. Ja. Och den skillnaden gör väldigt ofta dansbandsbranschen själv. Mm. Varför då? Helt enkelt för att det är så. Men hur ser det ut då? Ja, det är bara att titta i media. Det skulle aldrig se en sån rubrik som jag såg en gång. Nu är det regeringspolitik nere på dansbandsnivå. Det skulle du aldrig säga att nu är det nere på Per Gessle-nivå. Mm. Ah, alltså, du menar att man... Då står det i texten att nu är politiken så banal och barnslig så att det här kan bara relateras till ett dansband. Vad känner du när du läser en sån rubrik? Jag blir lite trött. Det är ju direkt oförskämt. Ja, det är det vardagsmat? Ja, det är det. Sen kan väl jag känna också att man får skapa sin egen sanning på något vis. Och i det här programmet så ger vi verkligen banden chansen att få göra det. Mm. Vilket vi tycker är kul, att jag och Thomas ställer inga frågor om varmkorv eller hur många mil vi åkte i turnébussen eller så. Utan... Mm. Får jag fråga en rent dansbandsmusikalisk fråga då? För att när det gäller julmusik till exempel, så är det subdominant mollackordet som skapar julstämningen. Mm. Lärde jag mig på julafton här. Finns det något dansbandsmusikaliskt knep? Tonartshöjning, ja, säger man då kanske enkelt. Men finns det något annat som är applicerat till dansen? Vi gillar ju att spela mycket shuffle. Ja. Det är ju, och sen så är det ju väl... Ja, det blir svängigt. Det känns ju lite dansband. Sen är det väl rundgångarna, tre ackord. Det är enkelt. Alltså det är enkelt, men det är samtidigt väldigt berättande texter i dansband. Mm. Det är väldigt nära och lätt att ta till sig. Mm. Men alltså jag brukar hävda att Stevie Wonder skriver de allra enklaste, och egentligen om man lyssnar på texterna, banala texterna, och det är ändå det mest geniala. Sen får man inte glömma bort att just dansbandsmusiken är ju till skillnad, för om man ser från övriga musik eller liksom övrig populärmusik, görs ju alltid dansbandsmusiken först för att man ska kunna dansa till musiken. I det fallet är kanske dansbandsmusiken är ganska fast i sin form. Du måste kunna flytta fötterna i bugg och foxtrot, och därför måste den i grunden låta på ett visst sätt. Det kan inte vara konstiga bassolon mitt i låten, för då går ju danspubliken bananas. Mm. Men berättelsen är intressant, för när du sjunger, du har ju väldigt nära kontakt med publiken som dansar, antar jag. Det är väl speciellt också? Jo. Ja. Så berättelsen betyder något extra för dig också? Ja, det tycker jag. Jag är väldigt noga när jag letar texter till våra låtar. Att det ska finnas någon viss relevans i låtarna som man kan förknippa sig själv med. Hur känner du av kontakten med publiken?
Ja, det är dels så får man ju väldigt direkt bekräftelse på danspubliken. Om de dansar och tycker att det är bra så har man ju bekräftelse att man har gjort den delen rätt. Mm. Sen har vi ju väldigt mycket folk som följer med oss på väldigt många spelningar som har fastnat för texterna, musiken och den grejen. Som står och lyssnar hela kvällarna och tycker att det... Kläderna är ändå roliga. Jag försökte göra avdrag på deklaration en gång för kostymer eftersom det går åt så mycket kostymer att sitta här. Mm. Och det gick ju inte, det får man ju inte. Mm. Och då sa de, varför tror du dansbanden ser ut som de gör? Mm. Så, därför att arbetskläder. Ja, jag har gjort det. Ja, men i viss mån fortfarande. Eller ska man... Det är väl Lars Christer som bär fanan. Bara liksom håller i det där. Fantasikostymerna från 70-talet. Ja. Och de är avdragsgilla dessutom. De var det då. Jag vet inte hur det är nu för tiden faktiskt. Men... det kanske är ändå. Jag har inte provat. För man kanske kan se ut som Fantomen till vardags också. Men vadå, de andra dansbanden, de går mer och mer mot det lite poppigare hållet då? Ja. Mm. Det... Ja, alltså det är både och måste jag säga. Jag har haft mitt dansband nu. Vi slog igenom 2010. Mm. Och vi var ju noga med att ha traditionell dansmusik i botten. Men sen så vill man ju ändå föra in i framtiden. Så att, jag tycker att det finns både och. Det finns ju dansband som är mer poppiga. Och även dansband, unga dansband som kör lite mer traditionell dansmusik. Vad får vi i programmet imorgon? Imorgon får vi ju Nordens största dansband, Lasse Stefans. Som ju berättar om sitt liv nästan 50 år på vägarna. Det är ju nästan perverst. Sångaren Olle Jönsson började när han var 12 år, klev han in i den här turnébussen. Men de har ju inte ens de har egentligen fått berätta sin historia i tv- annat än små fragment. Gästas också av Kvinnaböske, alltså Hans Andersson. Mm. Och sen så får man se hela deras liv och karriär. Sen blir det ju då Arvingarna i nästa program som har hållit ihop 27 år som grupp. Det är också väldigt otroligt. Mm. Och så Lars Christers avslutar vi med detta härliga retroband från Älvdalen som håller 70-talsfanan högt. Men du, Peter, hur ser ditt vardagsturnéliv ut om du tittar över ett år, liksom? Ja, det rullar ju på ganska stadigt. Vi kör ju mest helgspelningar på vinterhalvåret. Mm. Hur många spelningar har ni per år ungefär? Vi gör runt 100 spelningar på ett år. Mm. Men vi varvar ju dansspelningarna med... Vi gör krogshower. Nu i februari ska vi ut på en konserthusturné som är nytt för oss. Mm. Premiär den 4 februari. Det ska bli jättespännande. Mm. Så att vi försöker bredda oss lite grann och hålla kvar foten i dansbandsvärlden naturligtvis, men ändå vidga paraplyet för att fånga upp fler människor. Det finns ju väldigt många människor som har vi upptäckt när vi gör krogshowerna som gillar vår musik men kanske inte nödvändigtvis vill gå ut och dansa. De vill gå ut och bli underhållna en stund. Just det. Och de fångar vi upp med de här andra grejerna. Mm. Mm. Vilket är den perfekta buggbitet? Du har en bra grund där. Mm. 140 kanske? Är det så? Ja. Ja, om man är snabb i fötterna. Mm. Och i huvudet. Ja. Ja, det är väl inte. Nej. Du får sitta i fötterna. Ja, tack för dansen. Ja. Premiär imorgon här i TV4. Mm. Det blir spännande. Mm. Tack för att ni kom. Tack för dansen.